Om just du köper lite snabba och säkra FIFA-coins, gå då in på fifacoinstank.com. Använd också koden SWIG för att göra ditt köp 5% billigare. Shit, alltså vilken mardröm det där var. Jajamän, ni hörde rätt. Vilken mardröm det där var. Shit, alltså. ja, men det är lite kul att få in lite GTA. Om ni har några tips på storylines GTA då, så skriv gärna det i kommentarerna, för jag behöver hjälp med det. Har ett problem att hitta det just nu faktiskt. Men vi börjar den här matchen väldigt bra faktiskt. Vi spelar mycket bra fotboll. Vi ser här Svanis kommer förbi. Väldigt bra. Han har ett jätteläge. Men han lyckas på något sätt missa målet på den chansen. Sen så kommer faktiskt Aston Villa in mer och mer i matchen. Och vi ser här, jag står där uppe och bara väntar till vad som ska hända. Men så kommer Sanchez här in till mitten. Och vilken räddning av McCarthy. Men på returen gör de mål av Agbondahor. Som vi sålde på karriärläget. Som kommer att komma ut på måndag eller tisdag, som ni vet det. Episod 2 av karriärläge då med Aston Villa. Och de fortsätter trycka på och har ett jättebra läge. Och på returen är det faktiskt mål igen. Och det här var ju verkligen ingen dröminledning på den här matchen. Men det är ju trots allt Capital One Cup, så det är inte superduper viktigt liksom. Men ändå en viktig tillställning där vi vill såklart få mycket poäng. Mycket bra positiva känslor från helt klart. Så vi Svanes här snowbollen riktigt bra. Och här kan jag faktiskt dra till ett skott. Men kolla vad Svanes gör. Han får sin första assist på säsongen. Och vilken fin assist det där var. Och det är fint samarbete mellan Svanes och Austin. Mycket mycket fint gjort av Svanes här. Vi ser, jag kunde faktiskt skjuta, men förmodligen hade jag missat då förmodligen. Austin sitter dit den. Och en fin passning av Svanes. Absolut. Sen hade de några lägen i slutet också. Men vår målvakt McCarthy lyckas hålla rent bakom stolparna i andra halvlek. Så ser vi här, vi trycker på i slutet. Och Svanes hade ett bra nickläge här. Men tyvärr är det offside, jag fattar inte hur det var offside. Kanske var på den andra spelaren, men han var väl inte involverad. Jo, kanske lite. Men matchen är slut och den slutar 2-1. Men på detta matchbetyget 9,5 kan man bara kolla på hur länge som helst och njuta väldigt mycket. Vilket matchbetyg jag får. 9,5 det bästa jag fått på väldigt, väldigt länge. Och ni ser skott 50%, det är väl, ja, det är ganska bra ändå faktiskt. Men jag hade inte så många skott i matchen. Men det är dags för match mot Crystal Palace. Det är Premier League nu, det är äntligen dags för lite Premier League fotboll. Grejen är att statistiken där, det sitter med när jag gör mål i Capital One Cup eller assist och sånt, det är lite konstigt faktiskt. Svanes får en riktigt bra passning här och han vänder upp och drar på ett riktigt fint vackert avslut. Och vilket mål, jag får bedrift på skruv och allt vad det finns. Jag tror jag kunde få hur många bedrift som helst på det här målet. Ja, alltså det är så fin placering. Vi ser här han får den, han tar en skottfint och helt enkelt skruvar upp den i krysset. Och det där är ju placering gånger 100 alltså. Vi fortsätter mycket bra den här matchen och spelar väldigt, väldigt ren och fin fotboll. Och vi ser här fin passningsspel. Jag vill visa detta hur matcherna ser ut liksom. Och Svanes här kommer igen i ungefär samma läge. Hon gör ungefär samma sak och de går på det igen. Men tyvärr får han inte dit bollen den här gången. Men ja, inte långt ifrån för Svanes. Tyvärr händer det här precis innan halvtidspausen. Där Bolaise, ursäkta för uttalet där, men han gör mål. Ett jobbigt resultat precis innan halvtidsvilan. Och de fortsätter trycka på här, mycket bra läge. Men vi har ju en oerhört bra målvakt, det kan ingen annan säga någonting om. Här så händer det däremot en grej som blir väldigt förödande. Svanes blir skadad och vi ser han går ut mot helt enkelt planen och han får byta. Så det är väl lite surt att Svanes fick byta så i den här matchen.
Så istället blev det comeback efter 3 veckors frånvaro på Loftus Road mot Manchester City. Och vilken match vi har framför oss. Jag menar, Manchester City, det är alltid kul att möta bra fotbollslag. Och det spelar inte stor roll vilket det är egentligen. Men City är lite extra speciellt, eftersom att det är det laget jag hejar på. Och vi ser Asfonis, och jag vet inte vem det var, men vi vinner bollen väldigt bra. Han skjuter ett bra skott! Men Greg Gunn tror han heter i målet. Jag vet inte vem det är egentligen. Det är någon de har köpt på spelet då helt enkelt. Men han får jag lite bedrift. Det var därför jag tog med den situationen. Sen har de ett riktigt bra läge. Jaja Touré är så nära att få in den här bollen. Det var bara otur för dem och tur för oss. Sen har vi Svanes här, kom för mycket bra. Och vilket krigamål han gör. Vilket himla krigamål det där var. Det var helt sick. Boxade sig igenom och stångade sig igenom hela försvarslinjen. Och vi ser, City har lite tur, otur menar jag. Och jag har oerhört mycket tur i det läget. Sen Svanis vänder upp mycket bra med skottfint här. Och Svanis behövde ju bara sätta dit bollen för att avgöra den här matchen på riktigt. Men det gjorde han inte. Och McCarthy får ingripa igen, som vanligt på slutet. Och Nasri och company får vara nöjda. Nej, de ska inte vara nöjda. Men de förlorar matchen. Underbart för oss. Det var den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Lämna gärna en like för fler sådana videos. Om ni vill se mer My Player. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Då det kommer bli karriärläge eller Packs to Glory. Så ha det gött. Skriv gärna vad ni vill se. Hej då.